mina barn och mina barnbarn och barnbarnsbarn kanske inte kommer få se den världen vi bor i nu, för att det kommer vara så pass förstört när de väl är där. Planeten tar så pass mycket skada av att vi eldar med kol. Vi bara ser på vad som händer med världen. Alltså hur varma somrarna är nu jämfört med de var tidigare. Hur varma vintrarna är jämfört med vad de var tidigare. Det är för att vi får fram energin på fel sätt. De naturresurserna vi har gratis, till exempel solen. Visst, det är en investering, men du genererar ju gratis när det väl sitter där. Ica är en livsmedelsbutik. Vi har ju kylar och frysar och allt möjligt som drar energi. Vi gör en stor miljösatsning nu där vi har satt upp solceller. För oss blir det ju ett komplement till den vanliga elleverantören vi har. Vi räknar med att från maj till september kommer vi vara självförsörjande på el. Så det känns väldigt bra. Får väldigt mycket positiv feedback av kunder. Visst, det är en investering, men vi räknar med att de betalar sig så småningom. Den överblivna elen som vi producerar skickar vi tillbaka ut på elnätet. Då får vi ersättning för det. Det är smidigt. 2040 så ska vi vara 100% förnyelsebara på Gotland. Jag tror inte att det är något problem, för att folk blir mer miljömedvetna än vad de har varit. Jag tror vi kommer nå det målet om vi når ut till mer människor. Men lyckas vi inte med det, det kan bli rätt förödande. För sen visst, Gotland är inte det som kommer rädda världen. Det är inte det. Men vi kan ju vara steg i rätt riktning och kanske inspirera andra och faktiskt följa vårt exempel. För att det är inte bara vi som har sol.